så har jag det stora nöjet, glädjen att för er få presentera Jan Malmsjö! Alltså om ni vill se denna genombegåvade unga dam som Kristina från Duvemåla får ni åka till Stockholm nästa år. Men ni kan se henne innan som en av mina döttrar, min näst äldsta dotter, i Spelman på taket. Jag har nämligen 5 döttrar och då behövs det pengar. Jag vet, man ska inte prata pengar. För jag vet att ni kan tala om för mig, pengar ger inte lycka, jag vet det, men det lugnar nerverna. Och jag menar, jag som är även i verkliga livet är pappa till 5 barn. Jag vet att med 5 barn är jag mycket lyckligare än den som har 5 miljoner kronor. Ja. Därför att den som har 5 miljoner kronor, han vill ju ha mer. Så här är versionen som jag kommer att sjunga, men nu. Men om ni kommer att titta på Spelman på taket så är den 2 versar längre. Så det avslöjar inte allting på en gång. Det är alltså Teddy som i sin förtvivlan säger, käre herre. Varför finns det så många fattiga? Jag menar, det är ju ingen skam att vara fattig, men det är ju ingen ära heller. Jag menar, käre herre, vad skulle du göra dig om jag hade en liten förmögenhet? Om jag hade pengar, jag bara kom omkring och gör det här. Hela fingrar full med guld. Jag bara, jag vill det. Om jag bara vore lite rik. Jag skulle bygga mig ett jättestort hus. Precis här i hjärtat utav stan. Med koppartak, golv gjort av ädelträ. En trapp som går högt upp i taket och ännu en som går ner, fast likadan. Och sen en tredje trapp att skryta med. Och gården skulle jag ha ankor och häls. Fåglar och djur av alla slag skulle fritt simma det här och skutta runt till deras skulle jag lyssna varje dag och tänka att leva så, det vore redan sunt. Om jag hade pengar, bara gå omkring och göra det. Hela fika full med guld. Jag bara den jag ville. Om jag bara vore lite rik. Då stadens alla styrelsemän, de gav kräft för mig. De skulle fråga mig om allting. Visst som Salomo jag var, och jag visst rätt hävje. Naturligtvis rätt hävje. Ett sånt fjäskande och krusande det blev. Det skulle inte betyda någonting vad jag gav svar. För är man rik så har man alltid rätt.
Now for something completely different, skulle man väl kunna säga då, för att citera några galna engelsmän. Det finns en man som heter Richard Heyman som har skrivit mycket filmkompositioner för MGM i Hollywood. Han har även varit första arrangör för Boston Pops. Han har skrivit, det här är också i och för sig nationalromantiskt kan man väl inte säga direkt, men det är folkmusik och det är väl mer amerikansk, irländsk sådan. Det finns mycket sån här square dance. Om du har Malmös square dance danslag här så kan ju de dansa på torget, eftersom vi är på ett torg nu så passar det bra. Så kan ni, får ni danslust så kan ni ju göra det. Men nu kommer ett stycke i alla fall som heter Pops Hold Down.